Sparta TV er gitt til deg av Firmagaver AS. Når ligaen nå er på pause, så er det spillere som er på vei tilbake igjen. Vi har både fått to amerikanske spillere, og i tillegg da en spiller som har vært ute lenge. Martin Grønberg tar sakte, men sikkert steg på vei tilbake til å spille. Ja, precis. Jeg har börjat den här trappan då som vi följer, som våra läkare har tagit fram, och blir starkare och starkare för varje dag nu, så att snart är jag väl tillbaka i full träning igen. Kunde du fortalt lite grann om hvordan situationen har varit för dig de sista månaderna? Ja, vad ska man säga, det har varit väldigt tufft, det har det ju. Sen kan man väl inte gnälla allt för mycket, jag vet att det är många där ute som har det mycket sämre, men det har helt klart varit tufft. Fick corona då, och jag slet väl ganska mycket med och hade symptomer då som har legat kvar länge för mig, och därför har jag inte fått påbörja någon träning förrän nu de senaste veckorna här då. Man vet jo det at koronaen eller covid rammer folk på forskjellige måter. Hvordan var det rammet deg? Hvordan var det du merket det? Jeg vaknade en morgon der, precis når jeg hadde som mest utbrott i klubben da. Vaknade jeg med lite halsont, og det var dagen efter jeg hadde taget mitt test. Og da fikk jeg inn på eftermiddagen da, og så at jeg var positiv, og sen efter det så började symptomen komme mer og mer egentlig. Jeg hadde vel halsont, ont i huvudet, lite trött i kroppen i et par dagar, men sen tyckte jag att jag frisknade till då, men som sagt så var det symptomerna som låg kvar då. Jag hade mycket hosta som tog några veckor innan det gick bort. Jag hade någonting i lungorna som låg kvar, så det var det som var mitt problem då. Och sån nu har det sista kampen som väl du spilte då var ju 18 november mot MS. Og du er vel en av de som har vært ute lengst, men nå kjenner du at ting begynner å nærme seg normalt igjen, eller? Ja, precis. Jeg tycker vel at jeg, som jeg sa det, jeg tycker at jeg blir sterkere og sterkere for varje dag nu. Og hadde vel forhåpningsvis vært med nu den här veckan då, när vi skulle spela lite kamper igen, men då kom ju det här, då pausar de i ligan istället då, så att det var väl återigen lite tufft besked att få dem. Man är väldigt spelsugen, men samtidigt så får jag ännu mer tid på att stärka upp kroppen och förhoppningsvis komma ännu starkare tillbaka, så att det kanske inte är alldeles tokigt för min egen del ändå då. Men var det en sån ny nedtur på något sätt, efter att ha varit ute så länge, och så man känner att nu är man klar till att spela, och så stänger ligan? Ja, men det är klart det som jag sa, man hade ju, jag hade ju ställt in mig då på att spela match den här veckan. Det är väl det man har liksom gått och längtat efter ända sedan man fick besked att du ska få börja träna. Så man har ju ställt in sig på att när det är första matchen jag kan spela. Och det var ju den här veckan som var tänkt då. Så att det vart ju ett bakslag nu då när ligan stängde såklart. Men nu när man har fått lite distans till det och fått några dagar att tänka på det, så kan det vara bra då att få öka upp matchblåset. Är nog inte det allra bästa efter nästan två månader borta då, så att. Men i förhåll till att ta steg, hurdan har du brukt tiden? Ja, här hemma tänker du då eller? Ja. Det har varit extremt mycket fiskefilmer på YouTube bland annat. bunde lite flugor. Jag snöar in på det här med fiske igen lite grann. Så du är klar för sommaren då, om andra ord? Ja, nu börjar flugboxen se ganska bra ut här tycker jag. Nej, men det har blivit det och lite serier och sådär. Men sånt i förhåll till träning,
Hvordan var lungene de første gangene du trente? Inte jättebra ska man väl säga. Jag tror jag kom upp i 60% i puls när jag hade bytt om. Men där. Så det var ju kanske inte riktigt där jag trodde att jag skulle ligga. Jag var väldigt försiktigt i början. Men nå märker du att pusten är normal eller? Ja, mer eller mindre. Som sagt, det är matchflåser då. Det är svårt att träna på egentligen, men det blir ju, man får ju försöka så gott man kan på träningarna då. Och sen behöver man ju spela lite kamper då för att komma helt in i det då. Men jag känner mig ändå mer eller mindre helt tillbaka nu, det gör jag. Jag vet inte om du tänker så väldigt mycket över det, men du hade ju guldhjälmen för du försvann. Är det något du tänker att är det något som betyder något för dig? Att ha den guldhjälmen på? Nej. Jag vet inte, jag skulle väl ljuga om jag skulle säga nej egentligen. Det är klart att man vill ha den. Man vill ju vara med och bidra. Man vill ju vara den i laget som gör mest poäng och absolut, men mitt spel är ju långt ifrån bara poäng. Jag är väl inte en spelare som egentligen kanske ska vara tänkt att ha den där guldhjälmen. Men, utan mina uppgifter är väl att vara med åt bägge hållen. Då. Dels att göra lite poäng såklart, men framförallt då, att bidra över hela banan. Men när man väl har haft hjälmen då ett tag så det är klart att man vill fortsätta ha den. Det är ett bevis på att man gör det bra offensivt också. Och då guldhjälmen i kombination med du var ju den första som fick de gula handskarna till Glomma pappa och så de två i kombination hur var det? Ja. Nej, det var kanske inte den snyggaste kombinationen jag har haft. Jag tror det var många som funderade vad jag höll på med där ett tag, men det vart lite roligt i slutet. Det vart mycket skämt om det så där på träningarna och jag tyckte att det var fick upp ganska bra stämning i laget på grund av det där då, så att man blev lite retad i ett par veckor, det fick man väl ta då. Och nu är du klar för att komma tillbaka på isen och kämpa om guldhjälmen igen? Ja, precis. Framförallt kämpa för att vinna lite matcher och vi har haft det lite tufft här en period, så att jag hoppas att vi kommer starka ur det här nu. Det tror jag också att vi kommer göra. Ja, hvordan har det vært å sitte til å se på at det har blitt spilt kamper og du ikke kunne bidra? Ja, det er tufft. Det er riktig tufft faktisk, og framförallt så blir det veldig nervøst. Man blir liksom inne i matcherna på et helt annet sett når man vel spiller dem, at man hinner ikke tenke så mye, og her ser man jo hele isen på et helt annet sett når man kollar på TV eller når man kollar i ishallen, så at det är mer nervöst och mer frustration egentligen över vissa saker än vad det är under matchen. Hej. Tack för att du ser på Sport TV. Nu har du kommit så långt så må du gärna se en video till. Du kan välja en av de två sidorna, enten den eller den. Och så husk att abonnera. Tack.